Allsvenskan. Degerfors mot IFK Göteborg. Vi är nu igång. Bra offensivt. Fint av Göteborg. Och här är just Mucolli. Det är för Salmonsson som skjuter rakt i fan. Halvvägs in i den första halvleken. Miss av Rosbach. Och här kommer Mucolli. Adnan Mucolli ska avsluta, men då halkar han till i avslutsläpp. Göteborg kan fortsätta trycka på här. Här är Adnan Mucolli som avslutar med vänstern. Ja. Diego Campos med höger foten, den är bra, men det är en fin räddning. Här är Campos inte med, här är en jätteräddning från Osayen med inlägget. Och Lukas är ner och här är Gustav Grandot! Boll får sen inte undan bollen, men dimper ner hos Gustav Granat. Och ganska, eller det är klart det är svagt försvarsspel, men också jättefint. Som bara sätter en ytterst. Ja, jättefint gjort. Jag tror det går tunnel. Tre stycken rödklädda in i straffområdet. Här kommer inlägget från Campos. Och här är Abdullah! Och vilken räddning från Pontus Dahlberg! Här kommer Selmani som avslutar, men det är en bra block från Degerfors. Han får chansen igen. Selmani in i mitten och där finns Kanel! Santos. Selmani, Astrid Selmani vänder runt, petar tillbaka mot Santos, lyfter in och här borta finns Evel Salmonsson! Riktigt fint anfall av IFK Göteborg. Den spelar in på kropp i Selmani och vinklar det fint till Santos. Jättebra chip på bakre och klassavslut av Evel Salmonsson på uppstuds med fel fot i bortre krysset. Riktigt fint anfall av IFK Göteborg. Campos lyfter den här och här finns Abdullah! Kanel, Hussein Kanel vänder om. Kan han avsluta? Han chippar den vidare, det är fint spelat av Kanel. Man missar och här är Marcus Berg som går upp till linjen i straffområdet och då är det straff! Spark igen. Marcus Berg. Och han är där och spark! Går det turen då hos honom och sånt och här landar det på hand. Ja, det är en riktigt bra räddning. På Mammar får en ny chans. Gå på! Slut därifrån i ribban och retur av dag i mål! Vilken häxpipa måste ha fått på Mucolli. Och sen som du är inne på, Marcus Berg går på returen också som är väldigt viktigt för en forward där att verkligen följa upp hela tiden. Och behärska ett avslut.